Hej och välkommen till Boxon. Idag ska vi visa en smart förpackningslösning, i detta fallet Multisnap 10, som den kombineras med en e-handellåda Basic. Vi har fått en beställning på Farmos Vas som ska skickas. Vi trycker in den under plastmembranet. Viker runt den. Så är inredet redo för att skickas ner i lådan som är reser snabbt. En komplett botten. I med inredet och Farmos Vas. Enkel förslutning med dubbelhäftande tejp. Och lådan är färdig att skickas. Och då har Farmos Vas kommit fram, och för att underlätta att ta ut produkten så finns det då en rivtejp som man bara öppnar så här. Lyft ut produkten. Fantastiskt. Det var hel. Och just den här förpackningen finns självklart i flera storlekar, och det hittar ni i vår tryckta katalog eller på nätet. Har ni ytterligare behov eller frågor så står vi självklart till er tjänst.